Hej hej Andersson. I förra avsnittet fick vi se när tomtenissarna hade stor barn. Och Nisse och Nisselina upptäckte ännu en konstig sak från tomten. Här kommer del 14. Gud vad starkt det är. Det behövs verkligen städas efter gårdagens bak. Ja, men det är aldrig kul att städa. Nej. Ralf, här kan du hjälpa till om du också ska vara här inne. Nej, jag tänker inte hjälpa till. Alla måste hjälpa till. Nej. Då säger vi till tomten. Ja, det är ni. Usch, jag gillar inte Ralf. Inte jag heller. Han hjälper aldrig till. Nej. Men titta! Det är alla barnens önskelistor. Jag vet! Jag ändrar adressen till min egna så får jag alla julklappar. Till tomten från Sara. Nej, där skriver vi Ralf. Till tomten från Karin. Ralf. Till tomten från August. August, vad önskar du för någonting? En radiostyrd bil, det passar ju väldigt bra. Till tomten från Sigrid. Sigrid önskar sig strumpor. Nej, det vill vi inte ha. Oj, till tomten från Petter Niklas. Vad vill han ha? Det gick inte öppna, jo. En docka. Nej, Petter, den får du. Men Ralf, vad gör du? Det är ju barnens önskelistor. Nej. Men gud, du har ju strykat över och skrivit ditt eget namn. Fyra. Nej. Nu ska vi skvallra för tomten. Nu måste vi packa ihop alla och ändra alla brev igen. Typiskt ja. Ralf. Få in alla. Nu springer vi och skvallrar